Ja. Hej. Man knutte och snabbt. Är det synd om dig Cobblepot? Om man inte går ut det första man gör, då är det väldigt synd om mig. God morgon! Sanna, jag glömde att filma första gången vi pratade. Ja, den här dagen börjar bra. Mm, jag har försökt få tag i tandläkaren, men här i Värmland har de ju inte något telefonkatt till tandläkaren, utan det är tutat på upptaget. Det är konstigt. Ja. Jag ska snart göra mig klar och dra iväg på bussen. Mm. Och Sanna vaknade och var inte sugen på kaffe idag, så häng med på den här dagen, för det kan bli väldigt intressant idag. Ja. Nu står jag och väntar på bussen. Får se när den kommer. Då ska jag ju till Arkes då. Och sen så får vi se vad som händer idag helt enkelt. Du fåglarna, Knutte? Ser du fåglarna? Ja, då var jag hemma och jag är ute och går med grannens lilla bobbe. Faktiskt skönt att komma ut lite. Nej, Foxy, kom! Ta minner. Var du så långt inte? Ja, var det inget kul där längre? Inget kul där längre? Nej, roligare att vara sussa. Då har jag varit hemma typ kanske en halvtimme eller någonting efter att jag har varit ute på en promenad med grannens vovve. Det blev typ 4,5 kilometer. Så nu har jag lagat mat. Det blev chili con carne och ris och broccoli. Så nu ska vi ta och äta mat, för jag är hungrig. Jag har inte filmat så mycket idag när Sanna har varit borta, för att jag har sovit, gjort viktiga saker som man ska göra när man är vuxen. Nu är det mat. De har redan fått sett mat. Ja. Det här är vad jag har hållit på med idag. Jag har fastnat lite i att börja göra spel igen. Så jag börjar på ett litet miniprojekt och ja, det har tagit mig typ hela dagen. Eller det är typ... Ja. Så, jag har inte kommit så jättelångt, men det börjar bli någonting. Och de känner igen att det här var ett ansikte. Det är fan knappt så jag ser det. Det har jag mitt liv. Och så 100. Det är när jag... Vart är jag där? När jag attackerar med mitt fina svärd så går den ner. Jag kan bara attackera tills jag har 0. Vart inne hos grannen en stund efter maten. Hon prackar på mig lite grejer som hon inte vill ha kvar. Som jag vill ha. Ja, jag håller på att tappa upp diskvatten nu så jag ska diska.
Ja, detta var allt för oss idag. Ja. Så vi ses imorgon igen. Mm, det gör vi. Mm. Och vill ni veta en till sak? Jag har blivit dagmatte åt min grannes vovve. Du vet den där lilla som ni såg i en annan vlogg? I den här vloggen också. I den här vloggen också? Ja. Inte den stora svarta som var hos pappa, utan den andra. Den lilla? Mm. Mm. Ja. Så jag kommer i alla fall gå ut med henne minst en gång om dagen. Mm. Och ja, få umgås lite med henne. Ja. Tyvärr så kan vi inte ha henne hemma hos oss då. Nej, eftersom vi har katter, annars hade vi jättegärna haft henne här också. Ja, precis. Så det blir kul. Mm. Mm. Men ja, vi ses imorgon. Ja, det gör vi. Hejdå! Hejdå! Ah!